ser på hornet, Borlænge.
Då så. Vet ni vad, Borlänge? Jag har hållit på att skrika sånt där jävla skit nu i 21 år snart. Det är för folk som ni som att jag fortfarande gör det. Tack ska ni ha. Jag kan berätta en till liten hemlighet. Den heter Secrets of the Black Ark! Nästa låt handlar faktiskt om en väldigt, väldigt underbar dag. The Arrival of Satan's Empire! Yeah!
Inside.
Så, vi ska gå tillbaks till våran andra LP. Det här är titelspåret. Den heter Vobiskum Satanas.
Tack så mycket. Vi brukar alltid kolla vem som skriker högst. Så enkelt var det inte. Utan nu, Borlänge, vill jag höra er skrika HEJL! Vad fan? Borlänge, vad fan, ni är jävligt många människor. Få höra nu. Jag vill höra er skrika HEJL! Yeah.
let you know. Now back.
Då sa Borlänge, det här blir våran sista låt för ikväll. Den är från en platta som har... Det var helt bizarrt. Vi fick inte spela någonstans, vi fick inte heta vad den hette och det var helt kört. Bara för skivtiteln Teach Children to Worship Satan. Ironi i ett nötskål. Här är i alla fall en låt från den här plattan. Ni ska tack som fan allihopa. I'm the apprentice of Satan! Oh,